Jag tänkte att vi skulle titta på hur man installerar skins och specmaps i iRacing. Om man nu får en färdigmålad bil och en fil för det här specmap glanslagret som man har laddat ner till sin dator. Hur får man då in dem i iRacing så att de kommer att synas där när man då kör med sin bil? Jag har då de här två filerna liggande här nu i min mapp hämtade filer. Och jag markerar de här båda filerna. Och sen väljer jag att klippa ut dem för jag ska flytta dem till mina dokument och iRacing-foldern här. Och i iRacing så går jag till Paint och sen går man till den bil det handlar om, och i det här fallet så är det Lotus 49 då. Så jag öppnar den här mappen och så klistrar jag in de här båda filerna. Nu finns filerna här i min iRacing, men ni ser här att de filer som redan finns här, som är medtävlares bilar som har laddats ner av Trading Paint, de har ett lite annat format på namnet än vad mina filer har här. Och det jag behöver ta reda på nu, det är vilka siffror som ska stå på mina filer, och det här är mitt kontonummer i iRacing. Så jag öppnar webbläsaren och går till iRacing startsidan och jag klickar på My Account. Och då får man logga in en gång till här. Och så kommer jag till min kontosida. Och då ser vi här att det står Customer ID här ute. 38956 är mitt konto. Jag kopierar de där siffrorna. Och sen går jag tillbaka till filerna här. Och den här bilen då, som är själva lackeringen, den ska du byta namn då till car och sen understreck, och sen klistrar jag in då mitt kontonummer här och sparar. Och samma sak med den här carspec. Nu ser vi de andra förarna som jag har kört mot här, de har inte haft några sån här specmaps på sina bilar, inga glanslager. Men här ska vi också byta namn, och här är det då den här sista delen, Lotus 49 här, som ska bytas ut mot mitt kontonummer. Och när jag har gjort det så kommer de här bilarna då, den här bilen, att framträda med den här lackeringen i iRacing. Och nu ska jag starta iRacing så vi får se hur det ser ut när bilen är lackad och klar och på plats. Så, nu ska vi ta och titta på vår nymålade bil och se hur den ser ut. Vi startar upp och rullar ut här på rundbanan och så stannar vi och går tillbaka och sen så spolar vi fram reprisen här. Och nu tar fram med kontroll F12 kamerakontrollerna här, så kan vi ju då ta och rotera runt vår bil och se på den snygga lacken som vi har fått in här. Och ser att allting fungerar som det var tänkt. Och vi är nöjda med vårt resultat. När vi kommer tillbaka till utforskaren här och Lotus 49 mappen, så kan vi då se också att vi har fått en ny fil här. Den här CarSpec med vårt kontonummer i TGA-format som vi hade laddat ner och bytt namn på, den har nu av iRacing konverterats till en MIP-fil, en mer komprimerad och prestanda anpassad grafikfil som iRacing då skapar åt oss. Och den här filen är viktig, för det är den som vi sen ska ladda upp till Trading Paint så att andra kan se
hur vår bil är tänkt att se ut. Så om jag nu byter här till Trading Paints och My Paints och sen går ner till, i det här fallet då, Lotus 49. Så har jag en gammal lackering här som jag nu vill uppdatera med den här nya. Och då väljer jag ny här, upload, select a file. Och sen ska jag då gå via den här datorn, dokument, iRacing, paint och sen leta upp min Lotus 49 och den som nu har mitt kontonummer som var 38956, den TGA-filen här. Det här är lackeringen, den laddar jag upp. Så. Och nu är den uppdaterad. Bra. Och nu vill jag också då lägga upp en speckmapp, ett reflektionslager här. Och då står det att jag ska välja en MIP-fil och de undrar då, vad är det för någonting? Jo, det är den här filen som iRacing då har skapat och nu hittar den ju direkt in till Lotus 49 och där finns bara en MIP-fil med mitt kontonummer på. Och jag laddar upp den också. Sådär. Och den här kommer inte påverkas, det syns inte här egentligen då, men det står här nere då att jag har en speckmapp uploaded, så att den är uppladdad. Och när jag nu kör mot någon annan med den här bilen så kommer de både se min lackering och de reflektioner som jag har bestämt att bilen ska ha. Så svårare än så är det inte att installera de här filerna.